God afton. Jag ska vilja få hälsa välkomna hit till Folkets park ikväll i Västervik. Och har här med nöjet presentera Hotin Anisim. Vi började 61, 62 ungefär. Vi fyra som nu är plus en till Håkan Venet. Men slutade ett år innan vi tog studenten året innan. Då hette vi först West Bay Singers, Västervikssångarna alltså. Men jag tyckte det var lite krångligt sen. Det var inte riktigt bra artistnamn, utan vi omdöpte oss hastigt när det började gå bra i den där tävlingen. Vi kom att heta Hoten när ni singer istället, som var uttryck för någon slags allsång av folksång i USA just då, som var mycket populärt. Om man tänker ibland om det inte hade hänt allt det här som har hänt, att
om man hade gjort då, men jag tänkte väl egentligen att läsa vidare, göra lumpen först. Jag är inte riktigt bestämt för vad jag skulle bli eller sådär. Efter det här då blir det väl att man... Jag ska läsa lite till det här, tänkte jag. Det ligger liksom avlägset. Men ändå vet man att det kan hända när som helst. För att det är ju inte så säkert det är jobbet egentligen. Man ser det ju som ett jobb. Men om ett år kanske inte finns hoten i Singers längre. Då gäller det hastigt och lustigt skaffa sig ett yrke. Jag tänkte på... Det skulle vara kul att gå in i firman hemma och sådär. Vi säljer bilar, familjeföretag. Det är klart, man kan börja där om man vill. Yeah.
som vår fridmans nu från staden ro. Höjlig flor hon få till floras bäst, som Norrbergs gäst. Jag vill säkert svara Rosmarie, här stod festen Bellmans fantasi. Målar dig en nymf och en korral, kräftor och val. Sådana har vi många, kan du nu sköna fånga, finns det nog upp i våra dagar. Fester och glada miner, nymfer och små kusiner, rackat det där finns det nu kvar. Där till bättre gröda, bättre vin och föda, bättre seder har nog vi. Västervik i alla fall en underbar sjöstad. Tänk om han fick sticka ut en sväng med en segel båt. Det är faktiskt det bästa jag vet. Segla vad det gäller mina hobbies. Kanske spela gitarr och sånt där. Det kommer väl jämsides. Det blir naturligtvis inte så mycket tillfälle att få segla, men de tillfällen jag får det. Bästa stunderna man har nästan. Huvudsaken är att man får komma ut på sjön lite. Istället för att sitta i turnébilen som är det värsta jag vet. I början, helst hemma här i Västervik, tyckte jag att det var ganska obehagligt när folk stirrade efter mig när jag gick ut på gatorna. Så att jag gick gärna på bakgator för att undvika det där, men Nu så har jag blivit så pass van vid det så att jag lägger märke till det där. Jag tycker det är helt normalt bara. Kanske skulle sakna det till och med om det försvann. Man får ju en hel del beundra på oss, och det är väldigt kul tycker jag. Helst om breven med flickor som verkligen lägger ner lite jobb. Skicka gonkar som de har sytt själva och har egna illustrationer i breven. Sen tycker jag är toppen att få läsa. Och en del har blivit rent personliga. De har förälskat sig i ens porträtt kanske. Av någon dunkel anledning. Men nu för tiden så har man fått väldigt svårt att svara breven. För att det har blivit så många. Man har varit ute så mycket och så ligger det stora högar på 400-500 stycken hemma och väntar. Man vet inte var man ska börja liksom. Hoppas att fansen förstår det. Bland det roligaste som finns är att sitta och plinka på gitarren. Och det har blivit liksom en inre drift hos mig efter vi har kommit igång med det här. Att jag sitter hemma nästan jämt när vi har ledigt och plinka på gitarren och då försöker skriva nya låtar och sådär. Men vi sjunger ju mycket annat också, inte bara sådana som jag har skrivit. En av våra favoritkompositörer det är faktiskt Evert Taube. På promenaden i Barcelona stad gick jag en dag i solen så nöjd och glad. Och vid min sida gick min Alida härligt. Vi var på bröllopstripp, det var rätt besvärligt. Plötsligt min ljuva kuttrande duva sa: och en kanariefågel, det vill jag ha. Strax till ett fågelstånd jag med henne gick. Och en kanariefågel i bur hon fick. Här han ej näppen ändå, sa
hade förtjust mina lida i himlen när vingarna små. Se hur det strax har slå, och han kan sjunga och slå. Sade den stolte spanjoren, rösten är härlig och stor. Som hos en äkta spanjor, Alida går med Pippi till hotellet där hon bor. Men på sin pinne gyllene fågeln satt, tog ej en ton, ej sjöng ej ett enda svart. Och när vi väntat tåligt i flera timmar, sa jag, Alida, allt är ej guld som glimmar. Vänta du lite, lilla Alida sa, Pippi ska bada, sen blir han säkert glad. Och ut i badet satt han väl minst en kvart. Vattnet blev gult men gyllene fågeln svart. Är du en gentleman du? Sa det till mig mina lida. Handlar man så mot sin fru? Och jag vill skiljas nu. Kunde du inte ha sagt sanningen ut med detsamma? Du är en lugnare stor. Nu far jag hem till min mor. Alida släppte Pippi lös och hem till Stockholm for. Ibland ganska svårt att komma överens fast det är inte så farligt nu som det var i början. Därför att man har lärt sig med tiden att vi kan ju inte vara likadana alla fyra.
Om det är någon som säger någonting, dumt så har man lärt sig inte hetsa upp sig utan att tyst istället för att bli bara amazoner i bråk och det är bara dumt. Att jag tror att det är fyra helt skilda personligheter som vi har att göra med egentligen. Mina föräldrar har ingenting emot det här. Min mor till exempel har själv varit inne lite grann på showbiz för länge sedan. Jag tror de bara tycker att det är kul fast de tycker kanske att det får vara slut snart. Men det här, som nästan alla säger, att du bör lära dig något hederligt yrke. Ja, vad jag ska göra i framtiden. Det är väl ett av mina största problem just nu. Det kanske lutar lite till att jag ska läsa företagsekonomi. Jag vet att jag inte ligger åt mål i det här. Det är klart att det finns många som kan ha det här som ett mål. Men jag tror inte att jag ligger till just åt det hållet faktiskt. Men det är klart att under den tiden som har hållit på så har vi lärt oss väldigt mycket. Mycket roligt. Ja, vi blir ju ofta tillfrågade om vad vi har gjort av alla våra pengar som vi borde ha tjänat på det här. Jag tycker att det inte har blivit så mycket över efter alla avbräck. Men vi har ju inte levt på det sparsammaste sättet heller. Men varför skulle vi göra det? Jag kommer ihåg när jag en gång köpte en gammal bil. Och det kunde man ju aldrig tänka sig att man skulle kunna göra sådär i en handvändning plötsligt. Men det som jag ser mest på det är att jag skulle vilja, innan jag slutar med det här, köpa mig en sån där riktigt svensk stuga i en idyllisk miljö. Och då hade jag väl i alla fall ett minne. Varje gång jag kom dit så kunde jag se tillbaks till den här tiden. Och en